3320 eller 4220. Ett barns sömnbehov kan ungefärligt beräknas med formeln. Jag har här nu då. S är lika med 15, så tar jag med x dividerat med 2. Där s är antalet timmar sömn per dygn och x är barnets ålder i år. Så har vi A. Anton är 4 år. Så det betyder x är lika med 4, därför att x är barnets ålder. Så har vi S. Hur många timmars sömn behöver han enligt formen? Så har vi 15, subtraherar med 4, dividerar med 2. Så har vi 15, subtraherar med 2. Det ska vara 13 timmar. När man är 4 år så är man, behöver man 13 timmars sömn. B. Inom vilket åldersintervall kan formen gälla, motivera? Vi kan väl testa om man är 10 år till exempel. Så har vi 15, subtraherar med 10, dividerar med 2. Så har vi 15, subtraherar med, vad blir det? 5, det är 10 timmar. Enligt här, det går bra. Om man är 15 då. Så 15, subtraherar med 15, dividerat med 2. Så har vi 15, subtraherar med 7,5. Då blir det 7,5. Ja, där börjar redan att det är lite, lite. Kanske människor säger att ja, jag kan väl ha mer än, mindre än 8 timmar. Men vi pratar om sömnbehov. Sömnbehov. Jag tror det räcker med 14, kan jag tänka. Därför att om det är S är lika med 15, så tar jag med 14 dividerat med 2, så har vi 15 subtraherat med 8. Nej, 7 menade jag. 7, då behöver man bara 8 timmar. Då är det okej. Men om man har 8 då, 15 subtraherat med 14 år, 16 år, inte 8 men det är 16 år. Så 15 sätter jag med 8, så har vi 7 timmar. Det är nästan, den här är lite för lite, även den här är lite för lite. Så jag skulle tipsa 14 år. Ja, 14 år. Så den här formen, den här, gäller bara när x är från 0. Från och med 0 till och med 14. 15 eller, ja, det är utanför. Vi behöver 8 timmar, ja. Allihopa. Även om man säger nej, jag behöver inte det, men det är det.